USA. Och vi ska hit bort. Om en timme. Om en timme, det är inte klokt. Du har pissat ner mig för länge sedan. Jävla kärring. Nej, så säger man inte till sin förälder. Gör man nej, inte. Men den moderna tiden usel, Marita. Det är fri uppfostran. Du har inte lärt dig det. Nej, jag har ju inte fri uppfostran. Så det kan bli en klapp i arsel om du inte sköter dig. Nej, men... Ja, vad gott det var. Jag har åkt hälften. Hälften? Ja. Men vad fan! Vilka jävla haggar det är. Du sa att vi skulle bara åka en sväng. Nu ska vi få det mil. Nu har han truten.